Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም Shalom Gud församling, Guds frid vare med er. أنعاكم صلاح الدين مسحونا سيم كابناي CRG studio إنا متينا زلنا. Det är er broder Saladin med er broder Sam. Vi kommer från CRG studio. نجو دفنو نزبلت أما علت زبلت أكال زبل program ناي. Och det här är programmet, det bästa ordet för den bästa dagen. لوم دما نزم علت زغور ناي وتقال كنكافلينا. Och idag ska vi få ta del av ord för den här dagen. لوم نكافلو قال كريستوس هيوتنا يدبلي. Och dagens ord är Kristus är vårt liv. واو مسحف قدس كولوسي معرف حدث أسي 27. I Kolosserbrevet kapitel 1 vers 27 står det: هبت كبرو نزم مستيرزي أبهزاب انتاي مخانو كفلت نزدليو نسو كريستوس أباخاتكم تسفى خبري. Det står: Gud ville visa dem vilket rik härlighet denna hemligheten är bland hedningar. Kristus i er, härlighetens hopp. واو ريخم ناي كريستنا هيوت ناي سب هيوت زي كونه ناي كريستوس هيوت. Så ser ni, det kristna livet, det är inte en människopersons liv, det är Kristus liv. نكريستوس كنقبل كلنا هيوتي إنا تقبلنا. När vi tog emot Kristus i våra liv, vi tog emot hans liv. كريستوس هيوتنا يخوينو. Så Kristus har blivit vårt liv. اتناي سب هيوت زودق أزنبرا أوشتنا بتناي كبر هيوت ناي كريستوس يتغيرو. Så det fallna identitet vi hade tidigare har blivit förändrat genom det nya livet i Kristus. سلازي حج أنا نسخمن بأمنة ننبرو زلنا هيوت كريستوس. Så det livet vi lever nu i tron, det är Kristus liv. إزي هيوت إزي ناي كبر هيوت. Det här livet är härlighetens liv. سلازي كل جيزي هيوتنا نقدميت نلعلن طلع كون زلو. Och det är därför vårt liv endast behöver vara framåt och uppåt. كل جيزي كاب كبرنا بكبر طرح كنحسب لنا. Vi behöver alltid tänka att det ska gå från härlighet till härlighet. مخنياتو كريستوس هيوتنا. Och det är för att Kristus är vårt liv. يسوس نزل عالم غويتاي إزي هيوت إزي ناي قبعت هيوت. Det här livet är en smörjelses liv från Herren. أبزي هيوت إزي خوانكا أي كإلن يدبل قوانقوا أي سرحني. När man lever i det här livet så finns inte det här ordspråket jag kan inte. سلازي وفيليبي 4:13 I Filipperbrevet 4:13 بتزهبنا حيل بكريستوس نخلو يخوليلو. och där står det, i vers 13 står det: Allt förmår jag i honom som ger mig kraft. واو ريخم بتزبنا حيل بكريستوس نخلو يخولي. Så allt förmår jag göra med den kraften jag får av Kristus. مالت بزا أوشتنا زولو قبعات بزا أوشتنا زولو ناي قبعات يوس بؤوس زي نخلو نغريل. Så med det smörjelse och med det Kristus vi har i oss så finns det ingenting vi inte kan uppnå. كابزي هيوت زتلا على كل جيزي بعوض كنمالالس فقد أملاخي. Så med det här livet vi har fått i oss har vi fått möjligheten att leva i seger alltid. بخلا أزراربا ناي كريستنا هيوت زي ودق هيوت. Så med andra ord, det kristna livet är ett liv som inte ramlar eller faller. ناي كريستنا هيوت زي دقم هيوت. Så det kristna livet är ett liv där du inte lever i trötthet. سلازي أمرنا نلوط حنساب كودق حنساب كتسيا أين بل نو ناي كريستنا هيوت مودق يقول. Så låt oss förnya vårt sinne. Det är inte en dag att man faller av, andra dagen man reser sig upp. Nej, det är ett liv där du går i seger. إزي هيوت إزي ناي فتمنا ناي إكسلنس ناي بلوتسنت هيوت. Det här livet är ett liv där man gör allt excellent, där man går framåt och i seger. سلازي بزي هيوت إزي ناي perfection نبرخ نبر نخلينا. Så med det här livet vi har fått så har vi fått möjligheten att leva i perfektion. نسخم بلوتساتن كبراتن يخو. Ni vill signade och segrare.